Nu är det dags för mig att ta pulsen på en dam som har sjungit in över 600 titlar, 400 låtar, 25 och 30 av dessa har legat på Svensktoppen. Hon har varit med flest gånger i Melodifestivalen. Hon har 25 LP-plattor och 260 singlar, bland annat. Mina damer och herrar, Ann-Louise Hansson! Välkommen! Ja, välkommen hit! Tackar! Hur står det till? Jo, det är bra. Ja. Jättebra. Ann-Louise Hansson, född för inte så länge sedan. I Kristianstad. 44.04. Ja, jättebra. Jag tänkte att jag blev bara lite sådär. Men 44.04 i Kristianstad, ja. Pappa heter Ove. Ja. Och mamma Anna. Och pappa var lagerchef. Ja. Vad var det för chef? Han vet var... du allt det här. Jo, jag har kollat. Vad var det för lager han var chef på? Ett billager. Han sålde reservdelar till bilar. Mm. Och där sprang du och muttrade. Nej. Inte mycket. Nej. Nej. Men du drömde alltså väldigt tidigt om att bli sångerska. Ja. Jag var inte gammal. Min mamma jobbade. Hon var nästan aldrig hemma. Mm. Och jag var ensam hemma efter jag hade kommit hem från... skolan eller dagis eller vad det var för någonting. Dagis fanns väl inte då, men det var någonting annat. Lekis. Ja. Och piano hade vi inte. Nej. Utan jag tog bort alla fönsterkrukorna. Vi hade en sån här, vad heter det? Burspråk heter det. Ja, just det. Där stod det massor med fina krukor. De tog jag bort, satt på golvet. Ja. Och sen ritade jag med penna såna här pianotangenter. Ja. Svart och så här, svarta tangenter och vita tangenter. Ja. Och sen så öppnade jag fönsterna och sen satt jag så här. Och alla som kom förbi ute, det var publiken. Därför att jag lekte att det var piano. Ja. Jag hörde musiken in i huvudet alltså. Det var början av min karriär. Det var din debut. Ja, just det. Men du vågade inte säga att du ville bli sångerska, utan du sa att du skulle bli flygvärdinna. Ja, det var ju liksom högt flygande planer, va? Det var ju samma sak, va? Flygvärdinna var också sådär lite högt. Mm. Men att bli sångerska, det betyder ju att man då var lite snorkig av sig och trodde man skulle bli stjärna. Men det innerst inne, det var ju det jag ville bli, va? Men du... Nu var det då så här att du var ju då ute på lite lokala spelningar med din bror. Ja. Och pappa var manager. Ja, det här satte ju igång hela karusellen, så att säga. Så var det syskonen Hans som stod i tidningen. Ja. Och jag hade en stickad grön joddlarklänning. Oj. En tyrolerklänning. Oj. För jag joddlade nämligen. Jag sjöng alla Alice Babs nummer. Ja. jag ser framför mig allt det här. Det var jättegulligt alltså. Ja. Och min bror då med stort dragspel ända hit upp. Ja. Och så åkte vi omkring på landsbygden. Ja. Och så hade vi en gammal Citroën som, där man öppnade en lucka så här. Ja. Åt det hållet, va? Ja, precis. Och så satt man ner dragspelet. Ja. Och så körde vi ut och så pappa körde. Och du fick chokladkaka och han fick lerjök. Sen var det då så här att du blev DM-mästare i Här kommer vi. Ja. Och det var Lasse Dahlqvist då som... skulle vara programledare och välkomnade dig till Gävle. Men dit fick inte du åka till finalen. Nej, jag var för liten. Ja. Man skulle vara 14 år. Ja. Men sen hade du varit med i TV också. Ja, då fick jag vara med i Malmös första TV-sändning. Ja. Café Moviskan. Då var jag lillvärdinna. Ja. Men det trodde jag var anledningen till att du inte fick åka till Gävle. Det kanske inte var så. Alltså, det här du blev diskad alltså. Jag blev diskad. Men du var professionell. Plötsligt var jag professionell. Du hade så mycket chokladkakor in i fickan så du fick inte... Ja. Men när du syntes då på Café Moriskan då, med Moriskan. Just det. Moriskan. Ja, Moriskan. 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 Ja. Caféet där, ja. Då satt, om jag inte minns helt fel, Börje Ekberg, som var Siv Malmkvist manager. Han satt i Köpenhamn med Siv. Och Anders Burman i Stockholm, och han ringde till Börje och sa, du, åk till Kristianstad. Där är en tjej som heter så och så, och henne ska vi ha. Mm. Och Börje kom med tåget och ville ha mig till Stockholm. Och jag skrev på kontrakt tillsammans med min pappa. Mm. Och sen åkte han tillbaks till Stockholm. Men du var inte gammal då? Nej, då var jag 14. Men då är det så här att vi ska ta och titta nu på det första inslaget. Det som har hänt är att du har flyttat upp till Stockholm. Du jobbar hos Anders Burman i hans orkester som vokalist. Ja, sångerska. Efterträdde Staffan Broms. Ni är inte ett dugg lika, tycker jag. Men det kanske... Ja, det spelar ingen roll.
Nu kommer i alla fall första inslaget här. Var kärlek som var ägnad blott för mig. Nu vet jag har sett i dina blickar att pappersblommor bättre passar mig. Men här var ju då så här att det här var hämtat ut ett speciellt evenemang. Alltså det här var ju från Aktuell sändning 19. Ja. Ja, och varför var det i Aktuellt? Det jo, därför att det skulle hända någonting någonstans i Stockholm. Vi såg Hagge Geigert stå där. Vad sa du? Vad stod det? Vilket år var det? 62. 60, 60. 60. Mm. Omläggning höger? Nej. Det var 1968. 67. Nej, men 1960. Nej, men så här, jag säger så här. Leif Kronlund satt och spelade piano, det såg vi allihop. Ja. Och så var det Hagge Geigert som stod där. Ja. I Stockholm. Han har väl inget i Stockholm gör egentligen. När inte han ledde något speciellt evenemang på sommaren i en speciell gård. Sen trädgård. Som är kungen att göra. Hjälp. Kungsträdgården. Kungsträdgården. Så här sommar i Kungsträdgården. Det var ju Kungsträdgården. Ja, det var det. Ja. Sa du det? Nej. Nej, men skulle sagt. Du skulle ha sagt det. Du får pengar i alla fall. För du har åkt så långt från vad man gör. Ja, det är jättebra. Jo, alltså du flyttade till Stockholm. Ja. Bodde hos din moster. Mm. Och sen ville du bli dekoratör. Ja, sen plötsligt så fick jag ju en knäpp. Jag tyckte allting stod stilla. Det hände ingenting med min karriär. Jag hade ju haft då Är du ensam ikväll. Det var ju en ganska stor hit. Men sen den hade kommit då alltså? Ja, den hade kommit. Are You Lonesome Tonight, ja, som Elvis sjöng. Precis. Och den såldes i 32 000 exemplar. Nej, jag minns inte hur många den såg. Jo, det var det. 32 000 exemplar. Ja. Är ja. Det? Jag har en. Oj, var det så mycket? Mm, ja, jag har inte alla 32 000, jag har en. Ja. Det var ju mycket då. Ja, ja, på den tiden ja. Var det ganska ja. Bra. Ja. Jo, Du vill tillbaka till Skåne? Jag ville tillbaks. Nej, jag ville stanna kvar i Stockholm, men jag ville bli kosmetolog. Ja. Så jag hade provat in på en skola. Ja. Och jag kom in och det var inte så krångligt med det. Och precis innan jag skulle börja så ringer Anders mig, ja. Burman. Och säger, du, vi har två killar här som ska ut på en visturné. Har inte du lust då att följa med? Och så, ja. Visturné? Jag har aldrig sjungit visor. Och det var Cornelis Vreeswijk och Fred Åkerström. Ja. Men så tänkte jag, kör till, tänkte jag. Uh-huh. Och det satte ju igång en karusell som var enorm. Alltså. Uh-huh. Men hur var det att turnera de här två killarna? Ja, idag har man liksom distans till det hela. Man kan se det med andra ögon. Då var det var ju någonting helt enormt alltså. Mm. De var ju så speciella, båda. Här har vi någonting under. I natt jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var fred på jord och alla krig var slut. Jag får gåshud när jag hade det. En applåd för Cornelis och Fred. När ni... Det måste ha varit otroligt spännande, lärorikt och erfarenhetsmässigt skojigt också att vara ute med de här två killarna. Ja, men det lustiga var ju att det här var ju inte en succé från början. Nej. Det tog lite tid innan det blev fart på den här turnén. Va? För att, jag vet inte, av någon konstig anledning så blev det ingen riktig annonsering, tror jag. Nej. Men sen plötsligt så bara blev det full fart. Ja. Och det var ju extra föreställningar överallt. Ja. Det är klart att det var lärorikt, men det var ju också tuffa boys, va? Uh-huh. Både Cornelis och Fred och jag, de lilla väna, blyga Alois. Men ja, det gick ju bra. Du är ute lite grann på turnéer och sånt idag också. Då. Har du varit ute då med Lill-Babs och Sio och sådär? Så ja. Vad är det för skillnad, tycker du? På turnerandet? Det är ju stor skillnad. Idag har man ju lite i bagaget med sig. Det hade man ju inte då, va? Nej. Och tre tjejer, vet du. Det här är så helt otroligt att dessa tre månader för tre år sedan på börsen skulle bli tre år. Mm. Och vi gjorde vår sista föreställning i september förra året. Mm. Och vi skulle kunna fortsätta hur länge som helst. Mm. Ja, det är fantastiskt. Vi gjorde bland annat ett potpurri på 47 låtar på en halvtimme. Låtar som är invävda i varandra så här. 47 låtar. 47 låtar. Och folk bara sa liksom, mer. Mm. För vi har ju lite att ta då. Vi ska nu få se ett litet collage på
Bland annat då, vi börjar med Are You Lonesome Tonight och så går vi fram till det och får vi se vilka låtar som kommer här. Varsågod. Att försöka att glömma, det är allt för svårt. När man bär på ett minne så vackert som båt. Jag behöver dig nu, för mig finns bara du. Om du blott var här som jag har kär, så fick du torka mina tårar. Jag minns en sommarmelodi när molnen drar förbi. Och vita, vita sommarmoln, det minner mig om lyckan. Ty vita, vita sommarmoln, det får mig tänka på dig. Hur var det att se den där tv-kannan på huvudet? Den var för... Hur... Varför gick man med på detta? Att sätta detta på huvudet? Va? Men det var ju populärt då. Det är ju katastrof. Ja, men det var ju populärt då, var det inte det? Nej, men det var ju en stråhatt. Ja, eller plasthatt var det väl? Ja. Det ser ut som en liten korg som man lägger blommor i. Det såg ut som ett kärnkraftverk, tycker jag, om du frågar mig. Ringhals 3. Ringhals 3. Ja. Men när du sjunger denna nu, Are You Lonesome Tonight? Mm. Vem är det då som du... Så, alltså, vi har visat inte det här nu, men som dyker upp vid bilen och är ensam i natt. Kommer du ihåg det? Jag vet det. Ja. Jag vet det. Ja. Sune Mangs. Ja, Sune Mangs! Vad kul. Imitationer. Hur började du med dem egentligen? Jag satt ju i bussen, i turnébussen. Mm. Och satt och radion var ju naturligtvis på hela tiden. Va? Och satt där och kacklade för mig själv i ett hörn och... Ja, det utvecklas så att killarna i bandet sa, men det där låter ju vansinnigt roligt, det måste du ju göra någon gång i en show. Mm. Och Bosse, vi bodde ju grannar i Åkersberga. Mm. Och då tänkte jag, vi skulle göra en ny show i Malmö, och tänkte jag att om jag provar på Bosse först. Mm. Och kollar om han godkänner, om han tycker att det är okej, va? Då kör jag det. Mm. Och det gjorde jag, gick hem. Mm. Och gjorde lite för honom och han tyckte det var jätteroligt. Det är klart, visst, det är klart du ska göra det här, sa han. Så gjorde jag det. Mm. Men det trista var ju att efter premiären i Malmö så stod det i recensionerna efteråt att jag mimade bra till plattor. Nämen. Så det var inte så kul. Men då Bruno, han ringde ju till tidningen. Så dagen efter så var det stora rubriker och då fick de ju förklara. Vad hela gick ut på. Vilka röster du får oftast göra? Alltså vilka folk vill höra? Vad är de vill höra för röster? Ja, det första de säger, du kan väl imitera Birgit Nilsson, säger de. Det är ju det man gör. Och så Lena Nyman. Men på den tiden hade jag ju massor, va? Men de... Vad säger Birgit då? Jo, för mig. Hör du mig? Ja, hon pratar här, hon lägger det här, vet du. Och jag skulle kunna säga så här, den här lilla flicksmärtan som är med i det här programmet, hon är väldigt duktig, alltså den här Kaspersen eller vad hon heter. Men om hon mot förmodan skulle vilja lägga av så kan du kalla på mig. Ja, nu ska vi få se i alla fall, Ann-Louise, ett litet collage på några utav dina... Gummor och gubbar. Kommer det? Oj. Fru Sallert tycker om den svenske mannen. Men, nej, de vill aldrig sova när natten faller på. Allt jag vill är en egen vrå. Jag hatar män. Then that's got your game. Then that's not shallows.
saw the Bible say, and he still is no. Ja, hej Lena Nyman, välkommen. Hur mår du? Jo, jag mår jävligt bra. Oj. Det kan du ta dig i brasan på. Förresten, vem är du? Ja. Jag måste bara berätta. Ja, alltså. Ja. Jag fick alltså käkproblem. Förstår du varför? Jag höll på så här så jäkla länge. Vet du. Så till slut så fick jag gå till tandläkaren. Och då sa han, vad gör du för någonting? Ja, jag gör så här. Lägg av med det. Så jag fick sluta. Ja. Jag hade så ont här förstås att jag kunde nästan inte öppna mun. Ja, det knakar när jag gör så här. Gör det inte mycket. Gör det inte mycket. Ja. Jo, det här var sista då vi såg, det var ju från en Oscarsshowen då som Parnevik gjorde. Vem var det som var regissör för det? Kommer du ihåg det? Nu är det pinsamt. Nej, det är inte pinsamt. Han är norrman. Ja, det är det. Ja. Ja. Och heter han då? Han heter... Det är ungefär som siffra på svenska. Siffra. Siffra? Ja, fast det är... Ja, men inte vet jag. Kristin är från Norge, hon kanske kan... Men nej, alltså... Numme. Ja, precis. Numme. Ingvar Numme, alldeles precis. Ja, ja. Ingvar. Så här är det att när vi pratade med, lite grann med Meja förut här och så är det ju så att det går bra. Det går bra för många av våra artister i Sverige och det är kul. Det går uppåt. Och du har varit med att det gått uppåt. Och sen så sa det pang en gång på Kronprinsen. Då var det en dunderflopp. Praktfiasko. Praktfiasko, det kan man lugnt påstå alltså. Ja. Jag är lycklig att det bara har varit en gång sån här riktig grej för att det var inte roligt. Nej. Idag kan man ju se med humor på det, men då var det inte roligt. Men idag kommer det ju folk till mig, musiker som säger, du, berätta om den där hemska showen i Malmö. De vill veta hur det verkligen gick till. Och det var så här att vi hade varit i USA, Brun och jag, och sett jätteshower i Las Vegas. Och tänkte, nu ska vi hem till Sverige och göra någonting liknande. After Dark hade kommit med lite så här lite fina saker. Tänkte, nu ska vi bräcka allt. Och vi lät tillverka ett plexiglasäpple, jättestort, i England. Som fraktades till Sverige, det skulle till Malmö. Men på vägen så gick det sönder, så vi fick göra ett nytt i Jönköping. Det var inte så kul. Det blev inte alls som vi hade tänkt oss. Och det hela gick ut på att det skulle handla om paradiset. Och jag skulle vara en fjäril som skulle sitta in i det här äpplet och så skulle det öppnas en lucka. Och där flög Hansson ut, som en puppa. Och sen skulle den utvecklas till fjäril. Och jag satt i en sele, hängde i en sele så här, som upp i taket. Och den här selen visade sig sen att den var felkonstruerad. Så jag fick blödningar i mellangärdet. Oj. Jag fick åka till sjukhuset. Men på premiären, så killen som skulle dra upp mig, han drog för hårt. Så han drog mig rakt upp i taket. Så jag slog huvudet in i en sån här strålkastare, pang mot här. Sen var det så här att jag skulle svänga tjusigt ut mot publiken, mina vackra fjärrsvingar var en klänning som var makalös. Men det var bara det att allting var fel, så jag hängde så här och dingla så här. Och killarna på golvet, de försökte att röra på mig så att jag var framåt och jag dinglade tillbaks med häcken så här. Och musikerna i bandet, de stackarna, hade vi tvingat till att kräla på marken som självlysande maskar. Musiker från USA, amerikaner, som låg så här i en självlysande maska. Och det var förfärligt. Allting blev bara snett. Jag kommer inte ihåg en text. Allting var bara kaos. I ett nummer var jag djävulen. Och det skulle vara explosioner. Och det här... När jag stod där och det skulle explodera så hände ingenting. Då tog jag ett steg till höger, då exploderade det. Så alla såg mig. Allting blev bara fel. Och recensionerna var ju så fruktansvärt dåliga. Ja, jag läste dem. Men jag trodde inte att... Men nu förstår jag dem, nu förstår jag. Allting blev bara fel. Och då tänkte vi så här, vad gör vi? Vi stryker allt det tekniska. Och så bjuder vi in pressen igen. Och då stod jag rakt upp och ner i en cowboyhatt och sjöng mina countrylåtar och fick
lysande recensioner. Ja. Fighting spirit. Du vet lite. Jag kan se den här amerikanska musiken så där. I got to work for Hanson no more. Och du, en hade brutit benet så honom fick vi rulla in. Han hade kryckor men han kunde inte gå in. Nej. Utan han, honom fick vi rulla in. Tack för det. Ja. Men det är roligt nästan. Ja, det är roligt ibland. Ja. Nu är det dags för... Du har ju varit med då i Melodifestivalen, de flest Melodifestivaler. Ja, 9 gånger och aldrig vunnit. Men 9 gånger med 10 låtar? Ja, just det. Stämmer. För 67 så sjöng du... 2 låtar. 2 bidrag. Mm. Ja. Mm. Att det var 67, det visste jag inte. Jag visste att det var... Mm. Och medan vi torkar tårarna nu, där våra glädjetårar för detta praktfiasko på Krokhuset. Det finns inte på band, är det där? Jo, jag har den. Ja, vi har den. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Nu kommer ett collage från lite Melodifestivalen. Varsågod. Och... Det här sista nu så var ju då från 1984. Nej, 83. Nej, 83 var det. Ja. Vem var det som vann då? Ja, Carola. Carola, alldeles riktigt. Så! Annie Sonsson, vi är jätteglada på söndagsöppet för att du ville komma till oss. Är det redan slut? Det är redan slut nu. Ja, nu är det slut. Nu är det slut. Ja. Och lycka till med ditt måleri. Det går bra. Tackar. Ja, bra. Blir det vernissage snart? Nej. Det måste bli det någon gång. Nej, jag är borta kanske. Så ska du inte säga. Mina damer och herrar, stor applåd för Ann-Louise Sonsson! Tack ska du ha.